Hei, og velkommen til å spille med meg. Nylig viser det er designkammen av Monster High. Og for jeg som ikke har sett videoen, titta inn i den. Da ser ni hur jag sätter ihop allt det här. Jag har tagit några förberedelser redan. Och nu ska vi designa det här monstret. På förpackningen står Call Me Creepy. Så nu, nu ska jag förklara först vad jag har gjort. Det här är en värmepenna. Man har satt i två små batterier. Om man trycker här på knappen så värms spetsen här nära. Den blir inte riktigt het, men det är så att det förändrar färgen. När den är varm så lyser lampan jämnt, annars blinkar den när den håller på att värma. Trycker man igen på knappen så släcks lampan och sen svalnar spetsen också. Så har man kylpennan här. Den har jag öppnat och det är en vattenbehållare i som jag har fyllt med kallt vatten. Och då är spetsen här nere rätt kall eller sval. Sen har jag här en stor tank som är fylld med vatten. Och här kan man ha i kroppsdelar för att ta bort färgen. Sen har jag en liten sprayflaska som jag också fyllt på med vatten. Här finns en liten flaska i flaskan och där är vattnet i. Sen finns det en här behållaren som är fullt med vatten. Så man kan använda den här applikatorn för att ta fram make-upen. Så, då ska vi börja med värme- och kylpennan. Vi ska kunna rita på huden direkt. Jag tar bort den här dekorationen för benvärmare eller vad det nu är. Och så försöker vi. Och försöker se vad som händer. Alltså tyvärr, det händer absolut ingenting än så länge. Jag har fyllt på pennan med kallt vatten, men alltså inte ens lite grann. Det är väldigt konstigt. Ja, men jag testar värmepennan helt enkelt. Jag sätter på den, väntar en liten stund. Så kan man... Det sägs att man kan dekorera kläderna med den. Ja, så jag är lite besviken faktiskt för absolut ingenting händer här. Jag vet inte om det är någonting jag gör fel. Jag är också tyg så jag ska testa på det här tyget. Ja. Nej, ingenting. Alltså, det visas tydligt att man ska kunna rita på tyget här med den här pennan. Och sen att man även efteråt kan använda den här kylpennan för att korrigera lite av det man har ritat. Men då hoppas jag att det hela med håret fungerar. Jag ska rätta upp henne lite här. Så, här är hennes hår. Då ska jag spraya på lite med den här sprayflaskan och se vad som händer. Det här är ju kallt vatten nu. Jag vet inte riktigt om någonting har hänt.
Jo, jeg tror kanskje at alt hår blir til gås. Ja, jeg tror at de er litt mindre hvit nå. Hun tok av litt med handduken. Men de skulle egentlig også egentlig lila. Kanskje funker det med varmt vatten. Så jeg fyller på flasken med varmt vatten nå. Så får vi se. Nå har jeg bytt vattnet. Det er nå jättevarmt vatten. Inte kokat vatten, utan det är varmt, varmt vatten från kran direkt. Så varmt som möjligt. Så sprayar jag på. Även här ser jag inget lila överhuvudtaget. En gång till ska jag testa om det fungerar. Det ser inte ut som lila. Jag testar på de andra. De förblir också gröna. Men. Så nu blir det sista testet. Hoppas att det hela med makeup fungerar i alla fall. Jag har kallt vatten här alltså. Så jag dukar ner applikatorn och så ska vi se om vi kan se make-upen nu. Så vi kan inte se make-upen. Kanske hänger det ihop med att vattnet är för kallt. Jag ska testa varmt vatten nu. Jag har fortfarande varmt vatten här i flaskan. Sprayar in i ansiktet då. Kanske ser det lite mer lila ut. Men nej, något mönster kan inte jag. Sista försöket nu med värmepennan. Om inte kylan fungerar så ska vi testa med värmen. Mitt sista försök är en liten bit is. Får se om det är tillräckligt kallt. Oh ja! Nu kommer det någonting fram här. Alltså kallt vatten räcker inte. Det här är is. Och då kommer make-up-mönstret fram här. Det har verkligen haft kallt vatten från kran och det har inte fungerat överhuvudtaget. Men nu, kanske måste, det verkar som att det måste verkligen vara. Nu börjar jag se här även att det kommer fram lite lila i håret. Ska ta lite is till och testa här i håret. Så, ni har sett att det funkar faktiskt med is. Jag testade det här på ben, men om jag bara rör vid benen med mitt finger så försvinner det direkt igen. I ansiktet fungerar det också med is. Och även i håret fungerar det. Så, väldigt sunt faktiskt. Visst, när man vet att det fungerar med is, men
Ja, men jeg har jo anvendt kaldt vatten, og det rekte jo virkelig ikke. Ja, det har jeg ikke forventet meg. Okay. Jeg er faktisk litt besviken. Men, altså, det fungerer jo tydelig, men man må ha veldig kaldt vatten. Og ja, om ni kanskje har det her settet, så kan ni kanskje dele erfarenheter med meg her. Kanskje ni ikke like besviken som jeg, og litt mer nøyde. Jeg trodde virkelig at det skulle være litt enklere. De viser det på kartongen så her, at det går så enkelt. Og det gikk jo virkelig ikke alls på det settet. Så, om ni gillade videoen, det her stora testet, jag har verkligen försökt allting som jag kunde komma på, så ge mig gärna en tumme upp. Skriv någonting i kommentarerna, framförallt om ni har själv erfarenhet, om ni har fått till det hela utan is, om jag har någonting gjort, om jag har gjort någonting fel. Annars titta in på våra andra videos, ge oss en tumme upp, prenumerera våra andra våran kanal, och så ses vi nästa gång igen. Takk og hei då!